heter Matilda Lindholm och jag går mitt första av 2 år på diplomutbildningen här i Malmö på Musikhögskolan. Och jag har sedan tidigare pluggat i Stockholm på Musikhögskolan där, men valde att söka till Malmö förra året när jag hade gjort klart min kandidat och min master. Och jag hade dels hört talas mycket om Franziska Skog som är pianolärare här och kände till henne sedan tidigare och ville väldigt gärna spela för henne. Vilket var en av anledningarna till att jag sökte. Och dessutom så finns det ett väldigt stort kontaktnät här i södra Sverige och i Malmö med duktiga musiker och många konsertsalar som jag känner att jag inte riktigt nått när jag varit i Stockholm. Så jag ville vidga mina vyer lite och provade därför att söka hit. Och nu har jag gått 1 år och trivs väldigt bra här. Det finns stora övningsmöjligheter, alltid möjlighet att spela på fina instrument och det är en ganska liten men väldigt trevlig pianoklass. Sen så det som lockade nästan allra mest med utbildningen här i Malmö är ju såklart att man får den stora möjligheten att spela med symfoniorkestrarna här, dels Helsingborgs symfoniorkester och också Malmö symfoniorkester. Som en del av ens slutexamination så spelar man antingen med någon av dem och det är ju en unik möjlighet som man nästan inte får chansen att göra som pianist i Sverige annars. Vilket ska bli fantastiskt kul. Jag ska spela nästa år i mars med Helsingborgs symfoniorkester. En pianokonsert av Dora Pejasevic. Och för mig som har pluggat väldigt många år så är det ju fantastiskt att ha en utbildning där jag dels kan ha en fot kvar i min utbildning men också i mitt påbörjade professionella yrkesliv. Och jag har fått lägga upp det väldigt mycket efter min repertoar och mina konserter och anpassat det helt och hållet för att det ska vara så bra som möjligt för min utveckling. Och det har verkligen varit toppen. En annan sak jag tycker också är väldigt fint här i Malmö är att det är väldigt lätt att få kontakt med personalen som jobbar här. Och man får ett ansikte på vem man pratar med och det är mycket personlig kontakt om man till exempel behöver hjälp med någonting. Man vet vem som jobbar med att stämma flyglarna, pianotekniker och det är inte så mycket som sker bara via mail utan det är mycket personlig kontakt och det tycker jag är jättebra. Nu när jag har gått mitt första år här i Malmö så kan jag verkligen varmt rekommendera den här utbildningen för det har varit precis vad jag har behövt för min karriär och var jag är någonstans. Och det tror jag är för att det har anpassats så mycket efter mig och så tror jag de flesta känner som går här på Musikhögskolan.